Hela världen stod still och jag hamnade i chock. Dörren låg och väntade på hennes kropp. Men det fanns inget jag kunde göra. Jag kunde inte förstå denna situation. Att något kunde gå så fel, allting gick så fort. Jag tänker på allt som vi skulle göra. Så oklar med allting i sitt liv. En son som hon ville ge all sin tid. Som hon älskade över allt annat. Jag hade inte hunnit föreställa mig ett liv med mig själv, ett utan dig. Utan min kära mamma. Familj. Och nu har jag ingenting. Nej. Jag lever för mig själv.